välkommen till oss. Idag ska vi lära oss att räkna med Panis och Gabby. Hej, jag heter Gabby. Hej, jag heter Panis. Idag ska vi lära oss att räkna. Vad kan du tycka med att räkna med? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Nu ska vi lägga tillbaka alla. Två, tre, fyra, fem, sex, sju, åtta. Yeah! Hej då allihopa! Vi ses en annan gång. Glöm inte följa oss!